Då ska jag förenkla det här så långt som möjligt. Jag använder mig av första kvadreringsregeln. B upphöjt till 2, upphöjt till 2. Och då kan jag använda mig av potenslagen som såg ut så här. Eh, vad hade vi? A upphöjt till X upphöjt till Y tror jag den ser ut. Det är samma som A upphöjt till X gånger Y. Så 2 gånger 2 är 4. Så det här är det samma som B upphöjt till 4. Sen står det plus 2 gånger b kvadrat gånger 3. Det blir 6 b i kvadrat och sen 3 upphöjt till 2. Det är 9. Sen ska jag ta bort 9 här. Så kommer de två att ta ut varandra. Och kvar får jag b upphöjt till 4 adderat med 6b upphöjt till 2.